Det är naturligtvis väldigt, väldigt bra att de har insett det absurda att försöka ta bort en av de viktigaste epokerna i mänsklighetens historia från den obligatoriska skolundervisningen. Däremot kvarstår grundproblemet, och det är att det finns väldigt, väldigt få timmar att undervisa i den här typen av ämnen. Det är mycket som ska få plats i grundskolans schema. Enligt skollagen ska timmarna fördelas så här. Allra mest tid läggs på svenska. 1490 timmar på en hel skolgång från första till sista klass. Sen kommer matematik, idrott och engelska. Historieämnet får ungefär 221 timmar i grundskolan. Av dem är det 11 som ska ägnas åt antiken. Dessa ville Skolverket flytta till mer moderna epoker som efterkrigstiden. Det var ju efter mycket vånda som vi la det här förslaget, och nu är vi ju tillbaka vid att behöva vända och vrida på alla stenar. Så att vi välkomnar ju verkligen konstruktiva förslag och synpunkter här, så att vi kan få till det med historieämnet. Om det är så att allt ska in, då behövs fler timmar. Jag vill inte stänga dörren för några förändringar framöver. Vi ska alltid se över hur många timmar respektive ämne har. Men det är en mycket stor lärarbrist, vilket gör att alla förslag om att man ska öka antalet undervisningstimmar måste hela tiden vägas mot vilka möjligheter det finns att göra det i praktiken. Både historielärarnas förening och Dick Harrison vill att skolan går tillbaka till ett större fokus på traditionell bildning och inte minst historia. Ett ämne han menar har fått stryka på foten under mycket lång tid. Historia i allmänhet och antiken i synnerhet är reservoar av mänskliga erfarenheter som visar varför vårt samhälle ser ut som det gör idag och vad vi människor är kapabla till att göra. I princip allting vi har runt omkring oss är märkt av antiken. Om vi har pretension på att kunna förstå detta och ännu mer lära oss av det vidare, då behöver vi de kunskaperna. Och det här har varit självklart för alla tidigare generationer.